bara vatten eller rinnande element, utan det är också vår moderjord eller vår modervatten eller en helig berg och sådär som gruvindustrin vill komma och gröpa ur liksom. Och det finns länder som har deklarerat att naturen har rättigheter. Precis, det finns dels Ecuador som har i sin grundlag 2007 eller 2008 började den gälla, där naturen har egna rättigheter, och det var tack vare urfolkrörelsen som drev den här synen. I 500 år har vi försökt dela med oss av den där synen, och det har varit svårt. Men urfolkrörelsen upptäckte att om man pratar i ett juridiskt språk och påverkar politiskt så att grundlagen ändras, så kanske finns bättre förutsättningar. Så det fick Ecuador igenom. Bolivia har också en lag om moderjordsrättigheter. Och sen nu ser vi runt om i världen, inte minst här i Sverige, rörelser som kämpar för det här. Det är absurt att till exempel vi har gett företag rättigheter, eller juridisk person, ja, de är juridiska personer, men inte naturen. Liksom. Så där, här finns det många som kämpar för det. Mm. Och redan Olof Palme var lite in i sådana tankar, även om han kanske inte pratade om naturens rättigheter, men han pratade om ecocide. Just det här, de här hemska brotten som idag begås mot naturen under fredstid, som förblir obestraffade bara för att det sker under fredstid. Under krigstid är det bestraffbart. Och vi som Feministisk initiativ är det enda partiet som nämner det här med naturens rättigheter, och vi stödjer den rörelsen i världen som kämpar för det här. Många kanske tycker, ja men vadå, jättekonstiga typer, men vi fördömer ekocide och vi stödjer naturens rättigheter. Ja. Det var bra information inför valet. Tack så mycket.